Dags för sista paret ut. En författarduo som båda har skrivit var och en för sig innan de träffades på just Gran Canaria. Nu har de kommit ut med sin första del i en helt ny serie kriminalromaner, även kallad Gran Canaria-serien. Välkomna hit Marie Ljungstedt och Ruben Eliasen. Här är de! Ja. Hej. Hej! Jag såg att ni försvann där. Jag bara tänkte, nu gick de. Vi behövde kolla lite mickar och ja, sånt. Men, det. Bra, ja. Så kom ni in den här tjusiga scenvägen. Vad härligt att ha er här. Härligt Marie, att vara du här. Har ju varit med tidigare. Ruben, jag har ju hälsat på er. Du, och Ruben satt där. Ja. Just det, på den förra teatern vi var på. Ja. Ni flyger ju och far en hel del mellan olika öar, kan man säga. Ni har landat på en ö i Stockholms skärgård numera, med, som ni pendlar till mellan då Gran Canaria där ni fortfarande bor delvis. Vad spännande, så ni ska bli skärgårdsbor. Ja, det ja. Också, ja. Delvis. Ja. Och sen har vi Gotland. Där du har sjösatt en båt. Jaha, wow. Väldigt liten. Ja, en väldigt liten båt. Men de senaste åren så har ni tillbringat mest tid på en annan ö, nämligen Gran Canaria i Arginegin, där också er gemensamma första bok, En mörkare himmel, utspelar sig. Jag tycker att den här var otroligt spännande och underhållande. En riktig, vad ska man säga, hängmatteläsning, ligger i soffan hela söndagen och bara inte bli störd förrän boken är slut. Så kände jag. Stort grattis till denna första bokbebis som ni har producerat. När bestämde ni er för att ni skulle skriva tillsammans? Det var inte direkt så att vi bestämde oss, utan vi träffades ju på Gran Canaria och då höll jag på med min Gotlandsbok. Och jag märkte då när jag satt och skrev, det är väldigt skönt att kunna bolla med någon och sådär när man sitter där och jobbar. Så började jag bolla med Ruben eftersom han också är författare och så märkte jag att det funkar väldigt bra. Och sen så var det egentligen när vi gick en kvällspromenad som det började. Ja, stämmer. Vi gick en liten kvällspromenad på den gamla havna i Argentin. Och jag är ju väldigt nyfiken, så jag klättrade upp i en båt som då låg på land. För de kanadiska båtar är annorlunda än en svenska och norska båtar. Så jag klättrade upp för att se hur den var. Där har de ett väldigt lågt däcke. Det ser väldigt farligt ut faktiskt. Lågt däck, ni förstår. Ja. Annorlunda, ja. Lågt däck. Ja. Hamn. Ja. Fisk. Ja. Så jag klättrade upp dit och lyftade på en lasteluka för att se hur det såg ut. Och då säger Marie, åh nej, titta det, där ligger en död kvinna bland en massor med fisk, säger Marie. Och jag säger, nej, här är det tomt, så. Din fantasi börjar bara spinna. Nej, men alltså, det är ju så med mig, alltid med mina böcker. Jag har ju aldrig haft någon plan för mina böcker. Jag har ju skrivit 12 Gotlandsböcker nu. Och många frågar så här, har du idéer på lager och sånt? Nej, det har jag verkligen inte. Utan det är alltid så att precis när jag håller på att bli färdig med en bok. När jag jobbar med en bok så har jag helt tunnelseende. Då kan jag bara fokusera på den. Men sen händer alltid samma sak. Och det är i slutet av skrivaprocessen. När jag känner att jag börjar kunna knyta ihop säcken. Jag blir lika förvånad varje gång och tänker, oj, det gick den här gången med. Då är det precis som att ett fönster öppnas i huvudet och så blir jag mottaglig för nya idéer. Ofta så händer saker då. Att jag kan träffa någon människa som säger någonting intressant eller jag ser någonting som gör att jag, liksom, det säger klick i huvudet och så bara börjar triggas igång någonting. Och det var det som hände när Ruben klättrade upp. Det finns ett varv då i hamnen i Arginegin där vi har vårt hus. Och han klättrade upp då för att se hur det såg ut. Och då fick jag det där fragmentet, eller vad ska man säga, tändande gnista eller någonting. Att jag såg en naken död kvinna bland all fisk. Och det var det på något sätt som snurrade igång det hela. Och det är ju inte så i boken riktigt, men det är en fiskebåt som ändå puttrar in mot Arginegins hamn. Och så upptäcker då fiskarna att det ligger en naken död kvinna på klipporna nedanför den norska sjömanskyrkan. Så att det var ändå lite grann som det var då. Det mest skrämmer lite grann av det. Ja. Men vad som hände då i alla fall, det var att
Jag fick det här fragmentet, den här idén, och så säger jag det till Ruben. Och då fick vi den här idén, så då började vi spåna om att men tänk om vi skulle skriva någonting som utspelar så här. Ja. För det är ju så som författare att man blir ju alltid inspirerad av den miljön man har omkring sig. Det är därför alltid farligt att umgås med en författare, för man vet aldrig när man kanske dyker upp i nästa bok. Det är lite, ni lever farligt allihop här ute. Men det är verkligen så, och man suger ju liksom åt sig av den miljön man har runt omkring. Så att det blev ju så, nu var vi i Arginegin för att skriva och vi gick runt där på våra promenader och så började vi spåna fram, men vad kul det skulle vara. Tänk om vi skulle kunna hitta på en historia då med utgångspunkt från den här kvinnan bland fisken. Och så, gemensamt och så blev det. Projekt. Ja, men det är ju verkligen det började. Ja. Ja. Men hur länge hade ni känt varandra då? Inte så. Alltså, ja. Det här var ju väldigt oplanerat allting, vill jag bara understryka. Ja. Så att, nej men alltså, det kanske var några månader typ, tror jag. Ja. Det som är mest skrämmande med Maria, att Maria alltid fått, när hon sitter i jobbet så har hon liksom bara den idén, och så i det hon avslutar boken sin så får hon ny idé. Men samma med mig, Sara, så kommer jag på nya måter att ta livet av folk på hela tiden. Det har kanske någon med mig att göra. Du som inspirerar. Jag lever farlig. Match in heaven. Ja. Men berätta hur ni träffades. Vi träffades med pang. Nej, men det började ju med att min kompis och kollega Katarina Janors var hälsade på mig på Gran Canaria. Vi är några författare som har upptäckt den fantastiska balkongmetoden. Och alltså när man skriver så märker vi att man skriver väldigt bra när man får sitta på en balkong och se ut över ett hav i någon liten bomullskjol istället för att sitta hemma och frysa. Så att Katarina var hälsade på mig och då hade vi tappat bort en nyckel, för vi var lite röriga båda två. Och då skulle jag lämna tillbaka en nyckel egentligen till en kompis. Och då en norsk kompis som jag lärt känna Ergenin. Och hon hade sagt till mig flera gånger, du måste ju träffa Ruben, han är ju också författare. Vi var ju typ vi är de enda författarna som finns i Ergenin. Ja, och du måste träffa Ruben. Och jag tänkte, ja, det är någon norrman, jag har ingen aning om vem det är. Så att jag var väl inte så jätteintresserad. Men just den här dagen skulle jag lämna tillbaka den här nyckeln. Och då ringer jag till den här kompisen som jag skulle lämna nyckeln till. Och hon säger, ja, men jag sitter här på en restaurang med Ruben, den där norska författaren jag ville att du skulle träffa. Ja, men jag kommer att lämna nyckeln då, tänkte jag. Men jag blev kvar en stund faktiskt. Ja, flera månader först. Men vad var det som hände egentligen? Ja. Nej, det var kanske mig och det som skedde. Hörrni, den här boken ni har skrivit, jag måste bara berätta lite om den, om vilka karaktärer vi möter. För jag gillar verkligen de här karaktärerna som man ju som tur då ska få följa i flera böcker. Det är den svenska journalisten Sara Moberg som driver den skandinaviska tidningen på ön. Jag har sagt att det är mitt drömjobb sen någon gång. Ska eller hur, det kan bli du ta över, ja. För det finns en Sara Moberg på riktigt, kan man säga. Absolut, nästan. Och tidningen finns ju och tidningen finns, ja. Dag och natt. Och hon har många talanger, den här Sara. Förutom att hon är journalist så hjälper hon den lokala polisen på ön. Och en kvinna som har befunnit sig på ett yogaläger hittas då mördad nedanför norska sjömanskyrkan. Och förutom Sara så möter vi den före detta polisen, norrmannen Christian Wede, som jobbar vid konsulatet i Las Palmas. Och då är det så, va, att är det du som har mest ansvar över att skriva Christian? Du är Ruben. Ja, hej. Och du är mest Sara. Eller var det givet att dela upp det så? Ja, egentligen. För det har lite med kulturpreferens att göra. Mm. I och med att jag är norrman, tydligvis. Och Maria svensk. Det vet kanske alla. Så var det väldigt naturligt att dela upp slik. För då kan jag bruka mina preferenser som norrman. Och få in det också. För vi uppdagar också en annan ting. Maria, att i och med att alltså Norge och Sverige ligger helt vid sidan av varandra, vi har nästan liknande språk, vi har nästan liknande kultur, vi har väldigt mycket felles, men så är det ganska mycket gemensamt. Ja. Vi har ett gemensamt språk. Men så är det väldigt mycket som är forskjellige också. Eller hur? Ja, det är det. Och det som uppstår då när man är så lik men allikväl så forskjellig, ja, det uppstår mycket humor, det uppstår mycket missförståelse, gemenskap, missförståelse, lite sånting som gör det väldigt levande. Mm.
Så därför så var det väldigt naturligt att jag tog Christian och Marie tog Ja, men sen Sara. Finns ju andra orsaker också. Det är ju att Sara är ju då en redig journalist som står med båda fötterna på jorden och vet vad hon håller på med, medan Christian är då lite rörig norrman med lite fasad. Det är dödsdomen, har jag hört. Det är nog mera det, skulle jag säga. Jag tror det var lite kulturella. Jag har förstått att ni har så här småbråkat lite under själva skrivprocessen. Vi är fortsatt. Vad har ni bråkat om? Nej, men alltså det är ju en väldigt stor utmaning. Att vi har ju båda då våra författarkarriärer sen tidigare. Ruben har ju skrivit fantasy framförallt då för ungdomar. Och vi har hållit på ungefär lika länge, över 10 år. Och det är klart att när vi ska sätta igång och skriva tillsammans, så är det klart att det kan bli lite problem på vägen. Och jag tror att i början, man kan nästan dela in det i 3 faser. Första tredjedelen, i början när vi jobbade, då var det väldigt mycket diskussioner. För att uttrycka det milt. Då var det så här, vi kunde börja bråka om saker och Ruben rusade ut ur rummet och var lite, lite drama queen. Men... men alltså det var så här diskussioner om så där skulle Christian aldrig säga, du vet, och sen insåg vi så här, men vad bråkar vi om egentligen, 2 människor som inte ens existerar. Så man får ju försöka liksom lite grann, men jag tror att den där första perioden behövdes, tror jag, för att liksom fasa in de här personerna i, och för det är ju lite, man är ju lite knäpp i huvudet som författare, därför att det är ju så, för oss blir de här personerna väldigt verkliga, för oss är det ju nästan som att de finns på riktigt. Och det blir ju, det är ju faktiskt så. Men sen så efter den där inledande lite bråkperioden så hamnade vi i någon smekmånadsfas där allting bara flöt på. Och sen blev det lite mer dynamik i slutet. Mm. Men ja, eller vad säger du? Ja, ja, absolut. Jag syns har varit dynamik hela tiden. Dynamit. Nej, men alltså det har ju också varit, det måste man verkligen understryka, otroligt kul. För att skriva är ju väldigt ensamt. Man sitter ju där själv i sin dator. Ni kan inte ana hur många timmar det handlar om. Hur många dagar och veckor och månader. Man sitter där, man har inga arbetskamrater. Allting är upp till en själv. Och det är faktiskt ganska tufft ibland. Då är det väldigt skönt att ha en människa på andra sidan skrivbordet. Man vet att han måste sitta där lika många timmar som jag. Och sen så uppmuntrar vi varandra och vi inspirerar ju varandra. När man är 2 så är det så att jag kan komma på en idé eller något sånt där, och så bollar jag den lite med Ruben, och då gör det att då får han en annan idé och utvecklar idén, så att vi befruktar ju varandras idéer väldigt mycket. Det tycker jag, alltså, det är ju väldigt roligt, verkligen. Men jag ser det på er, ja. Ruben, vi känner ju Marie ganska väl som författare, men vi känner ju inte till dig lika mycket. Vad var det som gjorde att du började skriva böcker en gång i tiden? Jag har ju alltid hållit på med att fortälla historier. Jag har ju varit musiker, jag har varit designer, illustratör. Men det var först när jag, alltså det begynte med var ju egentligen att jag hade lust, och så jag fick inte helt, alltså när jag drev med kunst så var det någonting som manglade. Och när jag drev med musik, jag fattades, ja. När jag drev med musik så var det också något som fattades. Men när jag började, men jag har alltid varit väldigt väldigt glad i att läsa böcker. Jag har varit sedan jag var en liten gutt. Alltså på biblioteket när jag var 10 år så visste de nöjaktigt när jag kom. De kunde låna numret mitt. Det gamla damerna på biblioteket. Så jag har alltid läst och det har varit väldigt morsomt. Så när jag började att skriva, och det var egentligen ganska tillfälligt. Jag hade bara en historia i huvudet som jag hade lust att skriva och ville gärna testa. Så var det som om både musiken och kunsten var liksom plötsligt, så det att skriva något väldigt fulländigt, såna. Det var väldigt del jag hade i, när jag skriver så är det också musik i det jag skriver, det är konst i det jag skriver, det är liksom, det är allt, det är väldigt komplett. Det är väldigt morsomt, väldigt spännande. Det är ett äventyr, du läser inte bara ett äventyr, men du är med och styra ett äventyr. Det är väldigt morsomt. Du leker lite gud faktiskt. Det är lite morsomt. Du har sagt att en drivkraft också var att du blev mobbad i skolan. Ja, det är det. Ja, det var det självklart också. Och det är också grunden till att jag satt mycket och läste också. För då skapade jag min egen värld. Jag hade ju, när jag var liten, så trodde jag ju att jag blev förbytta på sjukhuset, att jag egentligen tillhörde en annan familj. Mamma sa hela tiden nej, men jag liksom kände att jag hört till ett annat ställe, och det tror jag har med att man känner sig väldigt utsatt när man blir mobbad. Man känner att man är annorlunda än alla de andra. Och det kan vara lite skrämmande.
Så mitt första möte med litteraturen, för jag hade ju läseproblem när jag var liten. Så jag hade för mig oro för att jag kunde sitta och läsa. Så min mor, hon gav mig böcker hela tiden. Så plejde jag få 5 kronor för att läsa 20 sidor. Mm-hmm. Smart. Så, ja, det var väldigt smart. Så jag läste, det var väldigt många 20 sidor jag läst. Så hon gav mig en bok av Astrid Lindgren som heter för Bröderna Lövhjärta. Ja, Lejonhjärta. Ja. Lejonhjärta. Ja. Lövenhjärta lät fint Löven. Också tycker jag. Och jag syns ju det så ut som en, ja, jag började att läsa den och på sida 20 så klarte jag att lägga fram mig boken. Och det var min introduktion till bokvägen. Jag hade sån äventyrbild av Astrid Lindgren. Jag trodde hon var en stor äventyrer. Jag trodde inte hon satt hem och skrev. Så jag blev lite avståndsförälskad i Astrid Lindgren. Ja, det förstår jag. Ja. Marie, mitt första svenska kärlighet. Ja. Du behöver man vara orolig nu för att kommissarie Knutas inte kommer tillbaka, är det? Absolut inte. Jag fortsätter ju med min Gotland-serie. Och böckerna kan inte komma ut lika ofta. Så att det kommer ingen nu i maj, men nästa år så kommer nästa Gotlandsbok. Mm. Och ni kommer ju också att komma till Gotland i sommar, i augusti på Crime Time Gotland Deckarfestivalen. Det ska bli fantastiskt kul. Där kan man åka på utflykt med dig också. Jag vet, följa i Marie Ljungstedts blodiga fotspår. Ja. De åker gå efter man. Ni håller på och skriver på uppföljaren redan. Mm-hmm. Kan ni avslöja någonting om den? Det blir superspännande. Ja. Nej, men alltså det är ju väldigt kul. Vi har börjat på bok nummer 2 nu som ska komma nästa år. Så att det känns jätteroligt. Mm. Ni ska få ta plats där uppe och signera tillsammans med andra aktens författare. En mörkare himmel. Häng med från del 1 i Gran Canaria-serien. Stort tack Marie Ljungstedt och Ruben Eliasen. Tack.